Hej, jag heter Måns och jag jobbar bland annat med frågor som rör kulturarvsbrott. Men vad är då egentligen ett kulturarvsbrott? Jo, det hade jag tänkt att förklara för er här och nu. Med kulturarv menar vi här då materiella spår av mänsklig påverkan som är skyddade i vår lagstiftning. Det kan till exempel vara silverljusstakan i kyrkan, det kan vara våra världsarv, alla byggnadsminnen. Det kan vara den syriska skulpturen samt till exempel det medeltida guldmyntet som du behöver anmäla till länsstyrelsen om du hittar i marken. Och de brott vi tänker på då främst är stöld, skadegörelse, mordbränder, smuggling och fornminnesbrott. Brott som drabbar kulturföremål, historiska lämningar och platser samt byggnader.